Då ska jag rita den här räta linjen med hjälp av ett digitalt verktyg. Så att jag använder min räknedosa. Och så sen väljer jag alternativ 5 för Graf. Och så sen ser jag om det finns några funktioner här. Då tar jag bort dem. Sådär, så att allting är blankt. Och så skriver jag in min funktion 2x-3 här. Så. Jag trycker Shift och F3 för v Window och så sen så ändrar jag om det här fönstret till vanligt standard så jag trycker F3. Sådär. Och så sen så trycker jag Execute och Draw för att rita upp den och då ser linjen ut sådär.